Tja, Carl från Olssons Fiske här. Idag tänkte vi prata lite om frontmonterade elmotorer, lite vad man ska tänka på när man väljer elmotor och lite skillnader mellan de olika modellerna som vi har. Till en början, när man ska välja att köpa en elmotor, så ska man fråga sig vart är jag ska fiska? Är det i saltvatten eller i sötvatten? Oftast finns det en sötvattensmodell och en saltvattensmodell, där saltvattensmodellen oftast är vit också. Så det är första frågan man ska ställa sig. Sen, vad är det man ska fiska? Ska man trollingfiska? Då rekommenderar vi i alla fall minst 24 volt för att man ska bli nöjd med den och för att motorn ska ha tillräckligt med kraft för att driva båten framåt och styra dig, även när det börjar blåsa då. Om du kanske ska ha mer spinfiska, vertikala, så räcker oftast en 12 voltare så länge båten är runt max 5 meter. Om sen båten skulle vara över 5 meter rekommenderar vi då igen en 24 voltare minst, för att man fortfarande ska vara nöjd med motorn. Och speciellt 24 volt om man kanske fiskar i mycket öppna vatten, som ja, öppnare sjöar där det lättare blåser upp. Annars om du ligger i en skogsgöl kanske, då kan det också räcka med en 12 voltare. Du behöver inte ta dig lika långa sträckor mellan ja, fiskeplatserna som du vill landa motorn. Så då om du har kortare avstånd så räcker det oftast med en 12 voltare. Annars 24 volt brukar vi ju säga då. Här har vi min Kota Terova. Det är den elmotorn vi säljer väldigt mycket av. Min Kota, det här är egentligen deras populäraste modell. Sen säljer vi också Powerdriven som är lite enklare. Det enda som skiljer mellan de två är att den här Terovan är lättare att fälla upp. Både att lyfta och sen att fälla helt. Den kan komma med en givare nere i motorn. Och till Terovan så ingår även, nu vet jag inte om ni ser, men det är en liten heading sensor, en liten vit GPS-puck. Den ingår till Terovan och den ingår tyvärr inte till Powerdriven, men den går att köpa till. Och det den gör är att den gör så att du kan få en jog-funktion som det kallas. Att du, när du har fjärrkontrollen så kan du klicka på plusknappen. Då hoppar liksom ankringspositionen en halv meter framåt tror jag det är. Och sen även om du skulle klicka på minus så hoppar den bak en halv meter. Och samma sak om du skulle klicka på höger eller vänster pilarna. Så det är det den jog-funktionen, den heading-sensorn gör. Annars i sig skiljer det inte jättemycket mellan dem. Det här är en lite rejälare elmotor. Och du får, ja, du kan välja mellan lite olika storlekar. Du kan välja mellan 24, 12 volt. Mellan dem. Men väldigt, väldigt bra elmotor från min Kota. Min Kotan har även en fjärrkontroll med display. Som många tycker om väldigt mycket. Som vissa andra fabrikat saknar. Min Kota kan du koppla ihop med Hummingbird. Så att du kan göra rutter på ditt ekolod. Och min Kotas nya modeller heter oftast BT i namnet. Och det står för Bluetooth. Det gör att du kan styra motorn från telefonen. Så att om du skulle glömma din fjärrkontroll hemma, så kan du fortfarande ta upp din telefon och styra motorn därigenom då. Vilket är oftast ett stort, stort plus. Då ska vi snacka ett annat fabrikat som vi har. Watersnake. Watersnake har flera olika modeller. Det här, den som står här, är en Geospot. Ganska lik till de andra frontmonterade. Det här är den billigaste elmotorn som vi säljer med ankringsfunktion. Så den här har fjärrkontroll, vilket syns på lådan, med display. Den har ankringsfunktion, den har autopilot. Den har egentligen allt man behöver. Den här saknar dock jog-funktionen, men det går att köpa till en sån liten GPS-puck så kan man få det. Så den har egentligen allt. Och det är då som sagt den billigaste frontmonterade med ankringsfunktion som vi säljer idag. Om man istället inte skulle vilja ha ankringsfunktion, så har Watersnake två olika modeller. En som heter Shadow som står här. De enklare Watersnake-motorerna då, de har en fotpedal som ser ut så här. Med steglös fartkontroll. Och sen så vänster, höger och propellern då. Väldigt simpelt. De har ju dock inte ankringsfunktionen. Men här så kommer du ner väldigt i pris. Och det här är då att du kan få en frontmonterad som alla har råd att köpa. Istället för att det ska gå upp på de här
höga prisklasserna när du ska ha, när du får med allting. WaterSnake har även en av de här enklare modellerna. De är 12 volt fast i 65 pund. Och det är väldigt starkt för en 12 voltare. Annars generellt så är de 54 eller 55 pund. Så de här som är 65 är då fortfarande väldigt starka för att vara 12 volt. Vilket är väldigt, väldigt bra. Så nu ska vi kolla på vårt tredje varumärke och det är MotorGuide. Så här har vi MotorGuides motorer. Det här har vi XI5 och här är XI3. Vi noterar att den här är vit. Det här är en saltvattensmodell och det här är en sötvattensmodell. På XI5 så finns det lite fler modeller att välja på. Det finns ju 12, 24 och 36 volt. Olika rigglängder. Fjärrkontrollen till MotorGuide är likadan oavsett vilken modell du väljer. Den ser ut så här. Ingen display. Men du har ju autopilot, ankringsknapp, ja, egentligen allting man behöver. Och istället, i och med att den här saknar display så har du har ändå bara 4 lysdioder på motorn. Men där kan du se om du har ankaret på, om du har hur mycket batteri ungefär du har kvar, om propellen snurrar, om du har GPS-kontakt. Lite sådana saker ändå. Du kan också välja lite olika propellrar på MotorGuiden. Det finns både tvåbladiga, trebladiga och sen så en ny tvåbladig som ska ge mycket mer kraft. Det är lite speciellt på dem. MotorGuide går att koppla ihop till Lowrance med ett gateway kit och då behöver du även ett NMEA start kit för att det ska funka tillsammans. Och då kan du lägga rutter på din plotter som elmotorn då följer. Du kan svänga, lägga ankare med den. Du kan styra den från plotten helt enkelt. Det som sen skiljer mellan XI5 och XI3 är att XI5 är lite svårare att fälla upp. Den kommer inte att stänga av sig som XI5 gör när du fäller upp den. Så om du har propellen igång när du fäller upp XI5 så kommer den att stänga av sig sen när den är helt uppe. Det kommer inte XI3 göra, så då får man stänga av den manuellt innan. XI5 så ingår en fotpedal som man kan ha, en trådlös elektrisk fotpedal. Så du kan styra elmotorn och slippa hålla på och greja med fjärrkontrollen som hänger hela tiden. Den fotpedalen ingår inte till XI3, men den går att köpa till. XI5 har också en givare, eller den inte på alla modeller, men den kan komma med en givare nere i huvudet som du också kan koppla till ditt Lowrance ekolod. Sen har vi ju då att den här är saltvatten och vi får många frågor på det om man kan köra en sötvattens elmotor i saltvattnet någon gång. Och vi säger att det funkar såklart så länge man sköljer av den ordentligt, men det är ingenting vi rekommenderar. Men så länge man sköljer av den så funkar det i praktiken. Men vi rekommenderar det ändå inte. Vi ska prata lite snabbfäste nu. Snabbfäste är någonting vi rekommenderar att köpa till alla elmotorer. Det även om man kanske förvarar sin båt utomhus och vill lyfta den sin elmotor för stöldrisk. Eller om man ska montera något annat och vill lyfta den och börja lyfta in den när den kommer in i garaget. Vad som helst. Det är mycket lättare att lyfta den väl om man har ett snabbfäste. Det finns två olika snabbfästen från MotorGuide här. Ett i komposit där och ett i aluminium. Vi rekommenderar aluminiumfästena till motorer som är 24 volt och uppåt egentligen. Det här fästet är betydligt stabilare än kompositfästet. Kompositfästet funkar ju då görbra till alla 12 volts modeller. På kompositfästet så är det endast en liten platta som stannar kvar i båten och den andra stora delen sitter i motorn, så det blir väl när man lyfter den motorn så är det bara en liten puck som sitter kvar på båten, så det förstör liksom inte utseendet av båten som vissa annars kan tycka. På aluminiumfästet istället så är en lika stor del som sitter i motorn som i båten, så där blir det ju en större platta som sitter kvar i båten. Men den är ju då mycket stabilare, vilket då är det stora plusset istället. Nu ska vi visa hur själva kompositfästet sitter i en motor.
Då ser vi här, det är bara den delen som sitter kvar i båten. Och sen är det istället den här stora plattan som sitter i motorn. Och det är ju en väldigt liten puck som sitter kvar i båten där, så det blir ju väldigt lite... Ja, det syns ju inte att det har suttit en elmotor där sedan tidigare. Så, sammanfattningsvis, vi har nu gått igenom massa motorer här. Mycket skillnader och sånt. Och jag hoppas att det är lite klarare hur ni ska välja elmotor i framtiden. Så tycker ni om det här klippet, tumma upp det. Prenumerera på vår YouTube-kanal och skitfiske på er där ute.